Andersson går in hårt i närkampen mot Berntsen och får rejält ont. Joel Andersson, de satsade hårt i närkampen mot Daniel Berntsson. Såg direkt här att den där smällen tog på Häckenspelaren. Berntsen däremot helt obekymrad. Här ser vi det igen. Det ser ut som att hälen har fått sin smäll, eller möjligtvis vristen där. Någonting med foten är det i alla fall för Häckenförsvararen. Och Häcken tvingas också plocka av Joel Andersson för den där smällen tidigare. Det har varit flera skadeproblem här tidigt.